the city in white and bloody red. Maybe then can I remember what it was like to, what it was like. Jag heter Jonas Hallberg och jobbar som stylist. Så jag är den som är här och ansvarig för all matchning av skor, smycken och kläder. Och alla dessa fantastiska klackar. Det här är andra gången som jag jobbar med Jofama och Lars Wallin. Jag gjorde förra kampanjen. Så det här är då min andra kampanj som jag gör med dem. Och sen så har jag alltid vetat sedan ganska många säsonger tillbaka om Jofama, för jag stylade en visning nämligen ute på Stockholm Modecenter för några år sedan, och då hade jag jättemycket Jofama med i min visning. Och jag gillade dem jättemycket, så det har varit väldigt roligt och tacksamt jobb för mig som stylist att jobba med. Lars och jag jobbar ganska mycket genom åren, eftersom jag jobbar ganska mycket med celebrities både i Sverige och utomlands, så Lars är i särklass, står i sin egen klass på något sätt. Så jag har jobbat väldigt mycket med Lars genom åren, allt ifrån att göra svenska L till café till utländska tidningar, så vi har ett väldigt bra samarbete. Det är otroligt roligt att jag får göra en kollektion till för Jofama efter vårt förra samarbete som var väldigt lyckat, där vi gjorde skinnjackor både för herr och dam. Så har jag nu tagit det vidare med en kollektion damjackor, pälsjackor, mockapäls. I den här kollektionen så har jag hämtat inspiration från Jeanne d'Arc. Jag ville skapa en modern hjältinna. Jag har valt att jobba med mockapäls och jobba med tre olika ytor. Så det är mockaytan, det är pälsytan och det är läderytan. Så att jag jobbar mycket med matt, blankt. Och sen är det metalldetaljer.